vara nära. Men det känns som du vet något inte vi vill. Nej, skit i honom. Det här går efter 200 dagar. Kom ner då! Kom ner då! Kom ner då! Också bra. Det är också bra. Kom och rulla in. Jäklar vad gud. Fan vad schysst. Tack snälla. Jävla kung alltså. Ja men han vill ju vara med och bidra. Ja det gör du verkligen. Fan det här gillar man ju. Handskar är ändå så tråkigt att köpa man. Tack som fan av det. Hallå där, nu är det dags för ännu en härlig video. Idag blir det Scramble 2-2. Det är en riktig jävla drömmatch kan jag säga. Vi vet inte alls vart den kommer ta vägen förutom att jag och Posse kommer vinna. Men vi ska möta bröderna Natt och Dag, mina härliga barndomsvänner här. Vi har gjort mycket tokigt ihop som absolut inte kommer nämnas i den här kanalen. Nej. Det tar vi sen till memoarerna heter det va? Exakt. När vi blir gamla och slitna. Det kommer bli dunderbra och vid min sida har jag ju Posse då, legenden. Ni som vet, ni vet. Han har varit kappo i typ 15 år kanske innan du klev av. Det räcker inte. Är det 20? Ja, 20. Ja, det är helt sjukt alltså. Helt galet. Men, och det är Peking då som gäller. Men vi är ju då team dygnet runt, sa vi va? Ja, och ja. De är team natt och dag. Precis, precis. Och det säger ju en del. De behöver sova emellan, vi kan göra saker hela tiden. Exakt. Vi tänker att det blir ingen svår match, men vi får se. Vi hoppas ju för tittarnas skull att det är lite jämnt. Två manna scramble. De har två slag till godo från start. 9 hål. Finspångs gula slinga. Sen kan vi säga att de här två pojkarna har ju faktiskt varit med och bidragit att kanalen ens kunde starta. För jag drog ett samtal till Pontus här innan vi ens hade lagt någon video och knappt sagt att vi skulle börja. Och han gick in med x antal kronor och hjälpte till med lite starka i, bland annat en kamera. Som vi har och kommer att ha väldigt mycket nytta av. Så det är vi stort... alltså vi är jättetacksamma för det här, givetvis. Vill jag bara tillägga. Och det är genom ett företag då. Ja. Team Projektpartner som håller på med bygg- och projektledning. Vi gillar stora och komplicerade projekt. Det är vår specialitet. Mm. Så in och kika där om ni har några... Stora och komplicerade. Precis, exakt. Små och enkla är vi inte intresserade av, men stora och komplicerade, ja. Gärna. Underbart. Kanske ni kan få lite bollar och gurra med, för han beställer som fasiken har jag hört. Jag är bollansvarig på Team PP. Nej, men det kommer bli skitkul. Jag tror, har jag glömt något tycker ni? Ja, men kanske ska jag bara runda av och ta ner dig på jorden lite. Att det blir en enkel match. Lycka till. Och vi har redan upptäckt att han är ganska lätt psykad. Så att, mycket trash talk. Och jag hoppas inte vi går därifrån som vänner. Nej, precis. Det blir skitbra. Han har, jag tänker inte säga att han är rätt, men han har ju lite rätt med lätt psykningarna där. Ja, för fan. Nej, nu värmer vi upp lite, sen går vi ut och kör. Haka på nu. Glöm inte att gilla, tumma och prenumerera. Vi älskar er. Puss och kram. Hej. Kör vi. Kör vi. Då är det ju första hålet. Idag börjar vi från VT för vi vill slippa den provisoriska tiden då. Så idag spelar vi hålet 345 meter. Par 4. Pontus och jag räknar ju med en birdie då. Vi får väl se om grabbarna, de andra två grejer en bogey i alla fall. Det är två gedigna amatörgolfspelare liksom med glatt humör och positivism. Och sen vaknar han. Jaha. Nu är det dags. Ja. Är det time? Oj, oj. Den här är fin. Den är jävligt. Den är inte allt. Nej, men den är kort. Den är väldigt kort. Oj. Skajare höger. Pontus, vi har problem. Skönt att ni ska birdie på den här hålet. Ja. Ja, det är jävla. Det är bra birdie-chans måste jag säga. Ja. Den är bra. Om den kickar vänster. Där kommer den. Aj, den är bra. Bra. Aj, aj, aj. Snyggt. Bra vinkel in har de. Så bra. Ja, den är alla ligger där. Ja, också höger. Nu
Alltså det börjar ändå kännas som att Pontus också är lite, att han är mottaglig för kikningar. Det är ju bara att komma innanför skinnet på en så kommer de ju matchen vara över efter 5 hål. Men att utklassa Antro på hans hemmabana, det kommer vi tjata om ett tag. Johan, du såg inte vart min kom eller? Kommer inte ens hitta på det. Jag hittar den inte. Nej, så kort kan det inte vara. Den var riktigt kort. Fan, död åt skoskav alltså. Men vet du vad? Vi hämtar paret Pontus. Så kan man få göra en jävla börja om det så. Håll då. Sitt. Den kan vara lite dålig, eller? Skogig. Men jag försöker hitta en hyfsat gedigen femma då. Bara rakt. Ja, bra, den är jättebra tror jag. Om kanon, kanon! Om det inte rullar på bunken, men jag tror den är okej. Okay. En bra bollträff alltså. Aj, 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 aj. Men den kan ligga rätt okej där nämligen, om du har tur. Det är någon bunke på något annat hål här. Vad tror du med då? Där står en femma. Så får vi hoppas att jag träffar bollen och det blir hyfsat rakt. Bra! Tyvärr, men jag ska hålla käften. Det där är ju drömslag. Oj, oj, oj. Framkant. Tycker det? Snyggt, Gustav. Tack. Okej, de börjar kanske med en börje då. Vi måste ha paret nu. Nu är det viktigt här alltså. Var är min då? Ja, där nere. Var den så bra? Ja, den var bra. Ja. Studsa på fint. Ja, men den måste få ett bra rull alltså. Ja, nu hämtar vi paret. Skiter vi fullständigt i vad de gör om de plockar 3 slag nu. För det kommer hål som är till vår förresa. Vi står vid 50 va? Öppnar vi upp 60 grader lite grann och ändå slår igenom ett... Nej. Nej. Ja, dunderlång. Jättedålig. Men det gör ju du bättre, så det spelar ingen roll. Jag kör min morfars gamla wedge. Sitt! Sitt! Vi har det jobbigt nu, men det... Nej. Jag får klippa bort. Antro svär inte så mycket. Nej, exakt. Ah, det är för hårt. Det är nog rätt linje. Men för mycket fart. Jag slog till den ordentligt. Lite närmare kan vi hamna. Säkra paret. Bättre. Nej, putta för par, men... Putta för paret. Och inte för hårt nu, bara, för då kommer inte fallet komma. Det kan vara jävligt bra. Kom nu då. Kom nu då. Kom. Ja, bra försök. Nej, det är bra försök, Antro. Antro. Pontus. Det är ju så lite. Ja. Det är lite närmare hål än innan. Ja, men nu är det fokus, Antro. Kom igen nu. Fan, jag ser stjärnor alltså. Det är bara stjärnor överallt här. Pratar du om oss eller? Ja. Nej, kom igen nu, Antro. Skiter om det här. Nu är det fokus. Nej, den där är dålig med alltså. Aj, aj, aj. Fy fan Pontus. Nej, det där är inte bra. Ja, det är ni igen. Jag går först. Ja. 3 dess vänster om hålet slår. Ska försöka. Ja, inte hårt då. Okej, lite mindre än 3 dess då. Ja, tack. 3 dess i vårt knä. Jag vet inte, jag kanske slår det fel. Nej, det... Fan. Det är klart han slår den fel om den ligger 4 dess från hål. Eller vad menar han? Jag vet inte vad han menar. Ja, vi får ta det försiktigt.
lika vända fort över. Den är i. Åh, oh, vad nära! Det är ju. Åh! Oh. Det var en dubbel. Det är... Alltså! I scramble! Nej. Fan, vi lägger inte ut den här videon. Vi börjar om på ettan igen. förlåt. Oj, oj, oj! Nu är det press på Ante. Nu är det press på Ante. Oj, man ska ju inte vara skadeglad, men det är lätt att vara alltså. Nej, bra. Tack brorsan. Okej, då led... Momentskift hade varit om de hade missat den här. Vi gör alltså en dubbelbogey på ett par fyra. Katastrof. Herregud. Då har vi... Så var bra kämpat av er tycker jag. Ja, de leder med fyra slag. Mycket snack är det. Mycket snack, ja. Ja, ganska liten verkstad. Jaha, då är det ett par fyra hål till. 340 meter. Pontus, de kan få börja slut. Ska vi prata ihop oss lite här? Är det upp mot bunkrarna eller? Eller ja, bunkrarna där? Precis. Höger om bunkrarna. Du kan ju välja att gå höger om du vill, men... Den är bakom där. Ni får väl titta barnguiden. Ja. Tror jag ger er något nu när ni leder med fyra slag? Nej, det får ni fan. Aldrig. Det tog ett hål innan han var sönderkikad. Inte höger. Men det är driverhål va? Nej, jag vet inte. 330. Jag funderar fan. Träfem faktiskt. Träfem? Ja. Ja, men det kan vi ta sen. Okay. Låt dem driva först. Aj, aj. Perfekt. Det kommer ligga bra. Ja, jättebra. Fan. Snyggt. Ful var ju skitsnygg ju. Droad och klar liksom. Den är med bra. Så inte ligga vänster va? Du var det? Vänster, okej. Då öppnar du upp hålet. Men lägg det höger du, så ska vi se om det blir bättre. Bra drive. Två bra drivar har vi. Jävla dåre. Tack Fransén. Tack, tack, tack. Ja, det är bra. Behöver du en slå? Nej, jag skiter. Ja. Så, nu kör vi vloggstilen igen. Den är mer bekväm med. Nej, men jag hoppade att slå det här hålet för att vi är fyra slag efter. Pontus drive ligger mycket bra, tror vi i alla fall. Det är kaxigt tycker jag att skita i och slå i en scramble ändå. Ja, oavsett hur bra den andra är. Ja, men nu är det så att vi har fyra... Det är så vi rullar. Ja, och vi har fyra slag att hämta upp. Då behöver vi spara oss. Det blir varmt. Och det kommer hål grabbarna inte kommer mäkta med. Ja. Till exempel två efter det här. Det kommer vi ta tre slag, tror jag. Vad tror du, Emil? Ja, det tror jag med. Jag får gå med peggen för. Ja just det, ska jag ändå pegga. Nu hoppas jag inte. Som i all sport gäller det väl att vi fokuserar på vårt. Ja, sant. Skiter i varandra. Sant, sant, sant. Ja, din kan ju inte ha fast. Nej då, det är en boll där va. Dunder, nu jävlar. Ska jag inte svära, ja. Vi måste göra lite börde så det blir lite jubel och lite energi och... Nu tar Johan löpet. 120 med slop eller? Vad säger du? Jag säger en pitch. Pont, Antro, vad finns där uppe? Skit i det, ingenting. Jag tror det var bunkern på vänster. Jag kan börja. En bra pitch. Mot flagg. Lång är bättre här. Lång är bättre än kort. Och du ljuger inte nu. Han borde vara på green, lite högre. Pitch. Helt rätt i längd skulle jag säga. Den är bra. Tre linje. Åh ja, den är fan i kopp.
Ja. Jag vill alltså, du kommer så jävla tränad sen. Den där kan vara jävligt bra, Pontus. Ja, men den borde kicka in. Ja, kanske. Det var inte precis som vi ville ha den. Nej. Bra. Nej, så jävla dålig. Nej, så jävla dålig är det inte. Jag tycker båda era slag är svinbra för att vara er. Det känns så jävla stelt i kroppen. Alltså jag känner mig som att jag vore typ vältränad och inte stretchat på 10 år. Och det är, så är ju inte fallet. Du har stretchat och tränat som fan. Ja, precis. Jävlar vad flaggen har gått bort. Jättestel. Tung typ. Ja, tung är jag ju, men alltså. Ja, men se. Jag hoppas det släpper. Har du sett våran boll? Oj, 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 oj. Oj. Vad fan. Ja, det, jag trodde ju min var lite lång. Uppförsbacken växer. Gud, vad skulle garva om det var Pontus som hade kickat dit nu. Alltså, det är fyra bra slag. Ja, den här kan vara lite knepen, den här green. Jag tror den är bra. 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 Oh! Ja, men superbra. Paret ska vara klart. Paret ska vara klart. Ja. Fan, den blåste. Vad sjukt. Stenklar ju. Behöver ju knappt sikta. Ja då! Så ja. Egen birdie. Egen birdie. Snyggt. Ja, ja. Nu är det jobbigt, men det är kul som fan. Nu jävlar. Alltså jag älskar utmaningar. Glöm inte greenloggan. Den ska inte glömma. Bra. Var det 5 slag nu? Vi ska alltså ta igen 5 slag på 7 hål. Ja. Vad är det för fel när jag ska tävla? Alltså, vi får väl säga till sen om ni känner att ni vill ha en liten styrkekram. Och... Det gjorde vi ett bra hål. Det gjorde vi. Absolut. Jag måste få igång kroppen bara. Vi har 2 stycken i kroppen på början. Ja. Ja, nu är det utmaningar, men det kan ju bli årets vändning. Vi tar inte driver här. Nej, varför tror jag? Vad sa du? Jag behöver fokusera på mitt eget spel, kan jag säga. Alltså. Varför ska man inte driva? Jag sa att vi ska inte driva. Ni får driva precis så mycket ni vill. Det här är beroende på vad man har för spelstil och allt möjligt. Det finns inte så mycket hinder här framför, så att det är lugnt. Men det känns som du vet något som inte vi vill. Nej, skit i honom. Han går 2 gånger om dagen liksom. Det här är värsta sikningen här. Vadå? Jag sa bara att inte vi ska ta någon driver. Men hur tycker du att det går då, Ampa? Sådär ja. Fy fan vad bra. Men är inte lång. Nej, ganska kort. Så ja. Ja, på andra banan. Den där kommer ligga mask. Oj! Oj! Bra. Nu har vi. Nu tar vi en driver. För nu måste vi vara taktiska. För Gurra ligger kort, Ante ligger mass. Gurra ligger kort. Inte så jävla dåligt slag. Man ska snacka skit och de står ju med varsin drive. Ja, det är klart att snacka skit. Nu ökar vi lite hastighet, Antro. Aj, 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 vad vill jag? Ja, men den där är, ja, det är bra. Den där är inte blöd. Det är bra, Ante. Vänta, den rullar ner. Fan, om Pontus får en bra nu. Duktig på att snacka. Det är konstigt att de har blivit blinda också. Nej! Nej! Aj. Fan! Ja, det gör inget. Okej, då har vi motspel lika med de där hålen. Så plockar vi slag nästa. Pontus är lite maskad. Fan, undrar om jag ska spela utan keps egentligen. Om det kan vara det jag fallerar på idag. Nej, jag tror vi ligger framför björken om jag inte ser jättetokigt. Pontus, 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 Pontus. Vi vill ligga
Vi vill inte ligga ovanför flagg. Den här green, om den är torr nu och snabb som de verkar vara, så är det ett helvete. Alltså, för puttar man förbi så rullar du. Så hellre att vi faktiskt ligger kort och har en chip eller putt uppe i backen så att säga. Om jag ska vara beroende på vad de gör. Vi kanske måste vara aggressiva. Men... nej, just det, vi slår ju först. Ja. Fan. Fan, kan Gurra multitaska alltså? Vad sa du? Nej, jag bara, det var bara en undran. Om jag kunde? Multitaska. Ja, för fan, kan det mesta. Ja, det gör vi. Det är okej. Jag hade tur nu. Jaha, ni ligger här. Ja, då ska vi inte gå längre. Sjuan når inte jag med. Undrar om vi ska gå på att du börjar och försöker nå green. Ta sexan då. Ändå hyfsat stabil. Ja, vi får se vad du hittar på. Så tar jag beslut efter. Om man ska ligga lite kort som du säger så kan man... ja, men, ja, men det tror jag att jag kan fixa. Så om du går för greenen. Och så, så säger du inte vad vi tänker högt till Gustav här. Ska jag få hjälp av er menar när ni ligger 40 meter längre bak? Fy fan vad långt bort ni ligger. Ja. Fan vad Johan tar löpet alltså. Idag springer han med alltså. Underbart. Den där är bra tror jag. Kicka då. Kicka. Den är överbunken. Kicka. Kicka då. Jävla kung. Nu är vi med i matchen igen. Så ska den gå. Kom ner då. Kom ner då. Kom ner då. Ja, underbart. Ja, men den här gången ska jag slå. För nu kan jag ju slå avslappnat. Jävla otur. Ja, den borde ha varit jävla i bunker. Jävla bra Pontus, det där behövde vi alltså. En duffad järn 5. Nej, men jag försökte i alla fall. Alltså Pontus, det är så himla bra slag av dig. Bra slag. Ja, det är ett bra slag nu. Ja. Ja, det här var bara ivrigt och försök. Ja, jag provar sjuan då. Kör vi lite... aj. Varsågod. Jävla skit. Bra. Ja, då känner jag ligger kom. Tack. Det rullar. 27. Som sagt, förstår du då vad jag menar? Förstår du då vad jag menar? Så ja! Oj! Rullar du av? Oj. Det är ingen kul bunker. Den där är inte lätt då. Nej, det var ingen schysst. Nu är det fokus alltså. Är ni i bunkern? Är det en bunker, Johan? Nej! Putta i den då! Putta i den då! Ja, det är så jävla otur att rulla åt fel håll och du hade tur att rulla åt rätt håll. Jag kan lika gärna ha sätts där. Bra. Svinbra. Oh, den där är inte försiktig. Nej. Det var rätt försiktig. Det var helt rätt försiktig. Jag kan inte ha två. Tappar vi på ett par så är det väl okej. Det är ingen lätt. Jävlar vad det rullar. Det är jättebra. Fy fan. Det rörde ju inte den här. Den är bra. Kommer den inte för? Lugnt. Är det om igen? Vill jag gilla ur? Ta ur skit. Ja, det var det. Kan nog få en dubbel på den också. Där var det ju här. Bra! Tack! Ta inte våran markering, tack. Tack. Det var min den också. Ja, där. Ett par flikt på det. Ja. Jävligt. Stiligt. Bra par. Åh! Oh, är det 5 slag ni leder med? Ja. Ja. Vad är det? Tokmask. Alltså jättemask? Ja. Oj, det är inte bra. Men... nej, men den är ju...
Svindålig. Oj. Ja, men det rullar mot. Nej, den är bra där. Den är inte så kanske lätt att slå. Men de har en bit kvar. Driver. Driver därifrån. Antron, nu vill vi se hur man ska göra. Ja, det är släckt. Så kommer man inte in på två eller? Nej, det gör vi inte, men den är jättebra. Den är jättebra. Jag slår för att bara försöka hitta någon form av känsla i kroppen. Skönt att ha det i laget. Den är bra. Men inte hela världen. Den hade vi inte behövt skämt för om inte jag hade fått väg min. Nej, visst, men det känns ju inte kom in hit riktigt ännu, men det kommer. Vi behöver hämta slag, jag behöver ha något att gå på. Få lite energi av. Fem slag är tufft, men det är inte omöjligt. Som sagt, jag vet ju hur Gurras psyke är när det går dåligt. Han växer ju 3 meter när det går bra, det gör han. Ante är ju mer lugn och han har lite mer samma fokus hela vägen. Gustav däremot, som sagt. Det är Gustav som kan bli nyckeln till att vi vänder det här. Undrar om han kommer vara bitter på mig när han ser det här sen, men det skiter jag i. Nu är det en match att vinna. Jag blir dock sjukt imponerad över era löpsteg idag. Alltså. Kommer jag höra imorgon? Träningsverk alltså! Underbart! Jag ska faktiskt köra ben på gymmet då. Ja, men då är det bra att du sprang innan alltså. Kamera too hot, kamera too hot. Det är bra. Ja, men den är ju safe. Fan, de gör den jävligt bra. Då har vi en safe, då kör vi en drive. Älskar till ja. Det. Bra content. Ja. Ja, det var ju kul. Kul försök. Kostar en boll till. Ja, våran tanke då för tittarna är väl att jag ska väl försöka bara spela fram oss. Så att vi har 130-120 meter in så får Posse gå för lite längd. Är tanken i alla fall. Nej, fan vad dålig jag är idag. Kicka höger då. Nej, den är skitdålig. Nej, fast inte tillräckligt. Men du känner dig trygg med den där, va? Ja, det beror på, kom vi in därifrån? Inte bra. Det är ingen bra insiktsläge. Nej, det är det inte. Tack. Försöker han träffa bollen eller inte? Jättefint slag på. Kocka, nej men höger nu. Kicka höger. Vi får se. Vi gör det inte lätt för oss. Vi får se. Ja, vi får se. Nu åker kepsen på igen. Det gick inte att spela utanför. Ja, det är ju drömslag, va? Orka då. Orka då. Studsa då. Den kommer den inte orka, va? Nej. Aj, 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 vad bra ni spelar nu. Den där tror jag är jättebra alltså. Så ja! Också bra. Det är också bra. Kommer rulla in. Team natt och dag! Kan vi ta någon annan gång? Det är fin. Den är mycket bra, Pontus. Ja, det är bra. Jättebra, lite kort. Den är bra. Mer kan vi inte kräva. Nej. Ja. Aha. Ja, jag kan ta den. Det är bra. Nej, den går lång, va? Ja, det gör den. Vi är närmare. Lite mer.
Han följer ju ingenting. Ja, det tycker jag känns rimligt med din hastighet. Jävla dåligt slagen. Ja. Ni kan få den. Men då fick du ju den. Den är klar. Absolut. Bogey. Varför ska jag ge dig den för? Okej, den här är ju jätteviktig. Nu är det ingen larv, nu är det fokus. Det här är du bra på, den här ska jag sitta bara. Alltså jag blir galen. Den är ju i. Jag var nere och vände. Men som Uggla säger, den var aldrig inne. Det är inget att diskutera. Den är tokgiven. Kolla här. Hur fan vad klantigt det har de.